Per Olsson hade en bondagård, Ian, Ian, ej. Och på den gården där fanns det kor, Ian, Ian, ej. Och det var mumu här och det var mumu där och det var här nu, där nu, här var det nu. Per Olsson hade en bondagård, Ian, Ian, ej. Och på den gården fanns en hund, Ian, Ian, ej. Och denna hunden vova jämt, Ian, Ian, ej. Och det var bo, bo här och det var bo, bo där och det var här bo, där bo, här var det bo. Per Olsson hade en bonnagård, Ian, Ian, ej.